I denna uppgiften ska vi göra uppgiften. Bestäm på formen fx är lika med. Fx är lika med kx plus m. Räta linjens ekvation. Den uppfunktion som uppfyller, då har vi f01. Det är a-uppgiften f01. Det vill säga här får vi en punkt. Den heter 01. Vi har nämligen x:et här och y:et där. Så 01 har den heter den punkten. Nästa, då har vi FA som är lika med 3, det vill säga punkten A3. Och slutligen FA plus 1 är lika med 5. Och då har vi punkten A plus 1 och 5. Och nu så ska vi använda, när vi har två punkter, så ska vi ta och använda den här formen som du säkert känner till nu. K är lika med y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Och de här ska ju ligga på linjen, så nu väljer jag först de här punkterna med A. Det vill säga den punkten och den punkten väljer jag. Och då har jag mitt x1, y1, x2, y2. Och så sätter jag in det i denna. K är lika med y2 som är 5 minus y1 som är 3 dividerat med x2 som heter a plus 1 minus x1 som är a. Och detta är lika med 5 minus 3 är 2 dividerat med a minus a. Där försvinner de, så vi har bara en etta kvar, så det är bra. För då vet vi att k är lika med en 2. Och då kan jag hitta mitt m med hjälp av y lika med kx plus m. Den här. Och då vet jag, om jag väljer nu denna punkten, då vet jag att x är lika med 0, y är lika med 1 och k har jag räknat ut. Så då kan jag räkna ut mitt m här. Då byter jag ut y, kx här nu mot det jag har fått här. Så då får jag 1 är lika med k är 2 gånger x som är 0 plus m. 2 gånger 0 är 0, så m är lika med en etta här. Och då så kommer jag få att den här heter y är lika med k var 2x plus 1. Så löser vi denna, och i B-uppgiften är det på samma sätt faktiskt som vi ska lösa den. Då har vi andra punkter dock. Då har vi F1 är lika med 5, det vill säga punkten 1,5. Den ska vi använda för att räkna ut m-värdet sen. Sen har vi FA är lika med minus 10. Då har vi A minus 10 där. Och sen så den sista punkten, då har vi FA minus 2 är lika med minus 2. Och då har vi punkten A minus 2 och minus 2. Jag använder mig av k är lika med y2 minus y1 delat på x2 minus x1. Här har jag mitt x1, y1, x2, y2 för att kunna bestämma nu mitt k-värde. K är lika med y2 som är minus 2, y1 är minus 10 dividerat med x2 som är a minus 2 minus x1 som är a. Minus 2 har jag, minus minus blir plus, och minus 2 plus 10, det är ju 8 dividerat med a minus a, det försvinner, det blir 0. Så då har jag minus 2 i nämnaren kvar. 8 dividerat på minus 2 är minus 4. Sen använder jag den här nu punkten som jag hade från början, den här, för att bestämma m-värdet. K är lika med minus 4, x är ju då lika med en etta och y är då lika med en femma. Använder y lika med kx plus m, då får vi 5 är lika med k är minus 4 gånger 1 plus m. 5 är lika med minus 4 gånger 1 är minus 4 plus m. Och vi löser denna med balansmetoden, ta plus 4 för att få m helt fritt på höger sida. Och då får vi att m är lika med 9 i detta fallet. Och då får vi den som y är lika med k var minus 4x plus 9. Men vi skulle skriva det som en funktion, så då kan vi skriva f av x är lika med minus 4x plus 9.
Och här är det funktionen då 2x plus 1 i A-uppgiften.